Skriet i baljan. Ja. Filmen är svartvit och 4 timmar lång. Ja. Men tack vare att karaktärerna i filmen är klädda i vadmål och pratar azerbajdzjanska, så blir i alla fall mina förväntningar enorma. Ja. Redan i prologen. Ja. Så långt är allt bra i kompositionen. Men sen börjar Polivanski tappa självförtroende genom att klippa upp var 14 minut. Tyvärr når den inte upp till debutfilmen. Den ensamma tampongen. Nej. Som vann guldsulan i Antwerpen. Men nästa vecka, jag ger nog Skriet i baljan 3 satsumas. 3 satsumas. Ja. Men nästa vecka ska vi titta närmare på den lesbiska feministen och militanta feministen Karin Klåda och hennes fantastiska film Mamma Bosse, ja, som har gett ett enormt genomslag, ja, i queerdebatten. Ja. Hon har filmat med en övervakningskamera instoppad i näsan. Hon har besökt bastuklubbar i Rio de Janeiro. Tyvärr innehåller filmen massa scener, otäcka scener på nakna kvinnobröst, som framstås vara filmens Vad är budskapet för Mamma Bosse då? En annan riktigt bra film, det är ju Roland Spielbergs nya film. Mm. Nu blåser vi upp rövarpojkar. Det är en biljakt i 47 minuter. Mm. Så lyckas han skjuta av huvudet av en snut i polisonger. Sen kör det rätt in i 7-Eleven där det står 14 tjejer i bikini och köper muffins. Mm. Ja. Och de börjar dricka av spriten i butiken där. Mm. Och den blir ett jävla hallabalå och lite sådär happy hour. Och den lilla dvärgen hoppar mellan både pattar och lår. Mm. Då kommer det in vardagshjälten Mike Tyson. Nu är vi tillbaka då. Ja. Svartsjuk, skjuter ihjäl alla med en AK-5. Men han trampar på en trampmina så här, så spränger hela skiten i luften. Mm. Då kommer sluttexterna och lite heavy metal. Jävla bra film. Det är en bra film alltså. Finns det något... Men du, alltså, hur känner man igen en antihjälte då? Klass 9 blir kryllar väl inte av hjältar precis? Nej. Vi börjar oss närma oss nationella provet, Anders. Ja, ja. Du måste försöka att skärpa dig, Johan. Det kan dyka upp frågor i geografi. Då kan du inte svara Östergötland, Småland, Halland och Hyland. Du förstör för dig själv och alla andra. Det är dags att sluta reta Annika för bullfitta. Det är ovärdigt, det är kvinnoförnedrande och det är fruktansvärt barnsligt, ja. Johan. Ja. Vad ska vi göra åt det här då? Vad ska vi göra, Anders? Mm. Nu börjar din handstil bli så bra att man ser hur dåligt du stavar. Ja. När du skriver, hur ska jag kunna förklara? Det är inte roligt att skratta åt Annika när hon har mens och kräks upp saftsoppa i matsalen. Och hur, Anders, varför måste jag skämmas när hemkunskapslärarinnan kommer upp till mig på lärarrummet med avföring i pannan?